Alltså det är en megasuccé och folk i världen över förälskade sig i den här skaran med misslyckade knasebollar. Det är faktiskt en knowledge plus mind bonus. Just nu i kanalen TV12 så visar vi polisskolan 6. Ja, nej, du vet inte riktigt var du kanske befinner dig. Det är ett dåligt orienteringssida. Borttappar din dungeon hela tiden. Ja. Jag ska jag vet inte vad jag vill. Jag öppnar här nere sen. Du öppnar där. Ja. Okej. Då är det initiativ från allihop. Fuck! Nej, men du är ju bloody idiot! Du bara hals utan den dörren. You bastard! Va? You fucking shit! Jag har 3 styrka precis just nu. Hur mycket nytta gör jag? Ja, jag har 4 MP kvar. Jag kanske kan slipa oss ur citronen. Jag sätter slip på. Okej. Där. Slip där, ja. Gör det. Alltså det är säkert odör också. Och så. Reveala hela vägen ner där. Ja, det fortsatte långt i åt helvete där. Okay. Japp. Det gjorde det. Då ska vi se. Initiativ. Du slår 10. Det var ett stort säkerhetspådrag idag. Harald, du slår 6. Man lägger inte till sin level till initiativ. Nej, det gör man inte. Och så har vi... Oj, 174 ska du inte ha. And I shall roll for... The... De är inte snabba. Här kommer deras. Enligt dansk myndighet så avlossade 2 svenska poliser som var på. Ja, ja. Det måste fortsätta så. Det är initiativ i alla fall. Om inte poliserna skjutit tillbaka hade det kunnat... Då har Harald dock måste samma. Ja, vi. Händer då? Den som har högst dexbonus. Ja, de var minus 1. Ja, då är jag först. Sådär. Då ska jag slänga ut dem här också. Märkes publicerat Lars Vilks Mohammed-teckningar fick idag ett misstänkt brev skickat till sin redaktion adresserat till Lars Vilks. Polisen såg allvarligt på händelsen och en bombgrupp från Stockholm kallades in. Efter analys visade sig dock zombies att det inte innehöll något farligt. Ja, I'm useless. Okej. Rom. Hej, Johan. Vad fan? Stapla dit. Yep. Kan jag skjuta på honom med något minus där, tror du? Minus 4. Wow, då har jag åtminstone plus 1. Ah, ja, vad fan, det är bara att testa. Du lutar mot väggen och... Ja. Oh, vad försiktig. Så bara... Fatsching! Nej. Nej. Tyvärr, det var nära. Ja, men så har vi sett av de senaste händelserna bland annat. Kan jag säga. Då har vi Andros. Jag har lite där. Jag har väl också minus 4 varför jag ska skjuta. Ja. Oj. Nu ska vi se, vad har jag då? Då har jag minus 2, okej. Okay. Det kan gå. Det kan gå. Och för jag har Harald så är det bara... Det är bonus. It's a win-win situation. Du kommer inte långt med den stenen, den sitter kvar till den. Fan. Det åker fram en halv meter och sen störtar det backen. Harald. Ja, jag glömde spänna den. Oj då. Det var jag. Jo då, men det är träff. Va? Jo, inte det. Nej, är väl inte träff? Förlåt, jag såg fel. Det är absolut en miss. Jag tog sista. Hurray! Det är den här gången. Ni är av en ogre och sen så kanske ni går bet på lite zombies. Det är väl lite roligt.
Så det bara har allt som går till det. Vi ändrar i samtidigt. När vi har tagit ihjäl de här, om vi överlever, så går vi upp och lägger oss och vilar en stund. Ja. Du, hela en ability skada per dag och vilar. Tack, det var ju snällt. Nej, det är absolut en miss här. Från skriva så. Från de fina kvarteren inne i Paris. Okej, okay. Det är en ny runda. Jag kan inte göra så mycket med det. Med tunnelbana, pendeln, ja, laddar väl om och sen så... Provar jag igen. Ja. Oh, tjing! Nej! Andros! Sure, why not? Pew! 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 Efter terrorråden känner sig många av förortens muslimer dessutom kollektivt misstänkliggjorda. Lyckas du missa den? Så du klubbade i dörrkarmen, eller? Ja, jag slår under fyra, då misslyckas jag. Var det stor där? Ja. Run away! 6. Jävligt snabba zombies. Good luck, Harold. Hoppla. Så. Då ska vi se. 1, 2, 3, 4. Tack. Genom att skapa getton där hopplösheten breder ut sig och de unga blir lätta byten. Nej, tredje. Nej, fjärde. Nej, ingen risk, va? Nej. Well. Varsågoda. Vår. Ja. Kan han anfalla någon minus nu? Jag skjuter på zombie nummer 12. Ja, zombie 12. Lite bättre, va? Ja, det var så. Och då var det en D8 tror jag. Han skulle råka möta en av jihadisterna. Ah! Jag fläskar till med 8 poäng. Friska, härliga 8 poäng. Alltid något. Ja. Andros. Jag skjuter på samma. 14. Yeah! 3 skada. Hej. Ja. Inte det thing. Harald. Ja, vi. Det verkar stå kvar det på omringen då. Ja, visst, det är träff. Oh, träff och 9. Det är bra. Min plan är att dela dem där in i rummet och sen gå in där och stå i dörren. Men det kan ju ta dem. Via dem, ta kontakt med terrorister. Man för alltså dialog med dem via exempelvis Twitter eller Facebook. Med hashtaggen Think Again, Turn Away. Alltså, tänk om, vänd om. Och kanske där har vi någonting vi kan lära av USA. Vad fan, kommer fler? Stort tackar för den rapporten. Så går vi vidare i nyfilmen. Det här kan ta. Upptäcktes inte cancern hos Anna Eriksson. Det här verkar skälla till en party på 3 karaktärer. Då ska vi se. 1, 2, 3, 4, 5 attacker. Jag tror de är ute efter dig, Harald. 2, 3, 4, 5. AC 17? Nej. Nej. Varsågod. Så skjuter jag på zombie nummer 8. Är det han som är närmast, eller? Ja. I'm rolling. För drrr. Oj! Nej! What the fuck? Slå upp.
Slå en T20 bara. En D20. Ja. En båt. Ja. Där, det gick bra. Shit. Så vi ser. Får bara missa för nästa. Ja, loses next action. Så du är redan ute nästa runda. Tack. Och så lite så. Då har vi Andros. Okej. Ställer mig där och skjuter på den som är skadad. Nästan död, jag hoppas. Fantastiska två skada. Kanske räcker. Den, 12 helt enkelt. Jag vet inte, det känns fel att sälja pappas grejer. Men vi kan inte ha den liggande. Tyvärr. Vad är med matchen? Hon har en munt såhär. Harald. Lägg in din annons på cityborg.se. Snabbt, enkelt och helt gratis. Japp. Spatt. Nu skulle man haft typ kliv eller någonting. Det har du i princip. Du gjorde tillräckligt med skada, kan jag säga. Så. Det betyder att du får... Ska vi läsa reglerna igen till? One sweep. Ja, make cleave if an opponent is killed in one blow, dealing more damage than the opponent has HP left. If so, an opponent standing next to the initial target of the attack and within reach may be attacked with another successful attack roll. Så varsågod och slå en ny attack roll. Elva träffar. Ja, det är faktiskt åtta poäng. Okej. Very good, sir. Han stod kvar där. Nej. Nej. Jag skulle bara vilja berätta att nu har vi alltid bra pris på de varor som är viktiga för dig och din familj. Det är till exempel bröd, vad ska vi få ett frislag på honom där? Ja, och en massa andra varor. Ja. Passe. Okej. Tack för att du lyssnade. Oj. Rolf. Oj. Hej. Jag skulle bara vilja berätta att nu har vi alltid bra pris på de varor som är viktiga för dig och din tips för en vacker och frisk vinter från apotea.se. Ditt apotek på nätet. Så. Då ska vi se. Som är nummer 6 attackerar. Antiflantorisk spray. Lilla besvär med bihåll, inflammation och allergisk snuva. Nu 99 kronor. Träffar AC5. Snabbt, billigt och praktiskt. Sen ska vi se. Lågt Andros högt är Gorm. Andros en till. AC8. Zombie nog att attackera. AC9. Att inte det är någon risk att jag träffar någon av er. Nej. Då har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6 attacker på Harald. 1, 2, 3, 4, 5, 6. AC19. Ja, det är ju då tyvärr. Det är tyvärr en träff. Nej! Och skadan är rungande indisk. Två poäng i skada! Nej! Nej! Vi är dog! Vi är dog! Sen som det. Okej. Men det var det jag. Eller det skulle varit jag först kanske. Fick inte du slå menar du? Missade jag det? Ja. Jaha. Varsågod och slå då. Ja. Det gjorde ju ingen skillnad. Nej.
Då är det ny runda. Och då är det Andros. Går om han alldeles vimmelt. Jag står och skriker F1. Då ska vi se. Jag kan inte backa utan att de kan anfalla mig, va? Nej, du får göra en trampel ut i så fall. Sade du? En trampel, det vill säga att försöka lyckas med en physical plus decking. Ja, det kommer säkert gå jättebra. Nej, istället så tror jag att jag ska ta och... nej, jag kastar mig jobber på mig själv. Ja, okej. Okay. Det är dock... Och att fler ifrågasätter du förra veckan avtal som det har jag inte skrivit om det, jag skiter i det. Normalt sett så är det attack opportunity. I don't care. These are mindless. Jag har skrivit ner det i reglerna så det skiter i det. Tack. Nå! Vad fan? Ja. Det var inte Gorm först förresten. Vad sa du? Var det inte Gorm först förresten? Före mig förresten. Han... jag står still och skriker F1. Han hoppar för så. Harald! Ja. Det är det jag. Du ska veta din plats. Han där. Nej, förresten. Bättre att ta det på hand. Okej. Okay. Ja, det är allmän och kliv. Kliv! Men du får kliv. Precis. Ta mig hand. Hade jag en vägg där mellan så kan jag inte ta den där inne. Nej. Ta den. Ja. På 10 år sedan var det 25% av svenskarna. Ja. Ja. Sjukligt. Ska vi ta och... Men trots det vill regeringen utreda hur man ska kunna skärpa det om man inte gör. Bland annat ska cigaretterna lämnas undan i butiken. Vilken fru man har. Hon skulle swisha 499 kronor till mig för att betala ja, för att jag ser. Nej, för att betala sin del av räkningen här. Och så fick jag 498 för att jag skulle byta min plats. Ja, okej. Vad är det som står där? 1, 2, 3, 4, 5. Om förslaget går igenom kan det vara slutdrag på uteserveringar, sportallar, arenor och busshållplatser. Där var det frislag. Jättebra. Det är ett poäng. 1 poäng. 9. 9 poäng. Men det är väl jättebra att komma ett förslag som... Splatt. Som folk inte förstår bättre. Jag antar man inte får kliv på tack och hopp. Nej. Det hade varit bra. Flytta på mig så. Och tyckte han, det här ser mycket trevligare ut så jag går tillbaka hit. Så han attackerar. Han kan, du kan ju slå snett in där. Oj, blev flyttad. Förlåt. Du kan slå snett in där. Så han attackerar. 1, 2, 3, 4. Tack, jag är med dig. Okej, jag tar andra in. 1, 2, 3, 4. Anneli Eriksson visar bilderna från mammografin. Oj, aj. 5 år. Sista attack. Samma undersökning som alla svenska kvinnor mellan 40 och 74 år. 6 poäng. Två veckor senare fick hon beskedet att det inte fanns några tecken på cancer. Men Anneli kände att något var fel. Sen har vi dem här uppe. Och fick akuten på ett annat sjukhus. Håll er undan. Östra attacken. Annons. AC-15. Tack för lov att använda mig, Homer. Ja, ja, just det. Andra då. Andros högte en korv. Det var bra. Och det beskedet att jag var frisk. De hade missat att det var fanns. Ja, och bilden har varit utsida. TV4-nyheterna har tagit del av anmälningarna till inspektionen för vård. Alltså, gjorde du den? Det var bara det. ...som patientnämnderna i alla landsting fått in de senaste... Alltså,
Nu slår jag rätt. Så. Nej, det är missen då. Ny runda. Nu får Gorm vara med. Nu är det ju så här att jag har ju då 3 i styrka. Hur mycket minus har jag när jag svingar mitt svärd? Jag har minus 3, va? Fyra tror jag. Jag har till och med minus 4 på det. Vilken tur jag har. 3 minus 10 delat på 2. Minus 4, ja. Ja, vilken tur jag har. Men du, jag gör det. Jag droppar bogen och bara, nu är det svärd och sköld. Ja, visst, absolut. Ja. Ditt as, skriker jag. Och sen så slår jag här nu. Kan man skriva minus 4 här, va? Ja. Mm. Jag tror att du får en tid. Ja, nej, jag hugger. Kurs. Ja, tyvärr, det var ju nära. Ja. Ja. Back off. Andros. Ja, jag får väl droppa min crossbow och spuckla på honom med min stav då. Sexan. Nej. Ja, Harald. Den här där. Den här. Igen. Flyktingflickan Maria Gevåk jämtar för politiker och folk står som exempel när barnrättsorganisationen absolut. UNICEF nu vänder sig till regeringen med krav på en lag. Ja, fast han är ju inne i rummet. Det blir väl svårt att skriva. Jaha, då tar vi han också där. Du slår ut väggen. Så jävla hårt så. Nej, det var miss. Hoppa då. Men jag tänkte jag skulle ta ett kliv. Ja, jag vill ha en tumble dock. Vad slår jag? Det är ju... Fiskal plus dexpos. ...kriskommission för att lösa bemanningsproblem inom vården. Det tycker politiker i Västerbotten... Fiskal har vi faktiskt. ...lätt till att man får stänga närmare 80 plus vårdplatser på länets olika sjukhus. Enbart i Västerbotten... Fiskal plus dexpos. Jag tycker definitivt att vi behöver en nationell samling. Oj, oj, oj. Oj. 1, 2, 3, 4. 4 attacker. Yay. Great combo. Nej. Du har 19, eller vad har du? 18 i AC. 18. Ja. Det som det är, har du skett i att tumla överhuvudtaget. Oh, nej, nej, klipp. Man tog ett steg. Så, okej. Okay. Nu är det zombie-nassa-nassarna. Det är zombie-nassa. Lilla 1, 2, 3 försöker jag tacka dig. Nej. Det hjälper ju inte mycket dem, nej. Vänsteraktivisten Rode Grönqvist skadades i huvudet på sexan försökte klippa till där polisen red med hästar rakt genom massan av demonstranter. Och för honom är filmen med det här uttalandet bara en bekräftelse. 3 poäng. Soon be taking your potion, I hope. Yes. I tend to. Ja, det är en free action. Den kan du liksom bara sippa. Ja, det är din lättja. Den har behövt han. Vänta lite, jag ska bara dricka lite. Ja, det ska jag faktiskt också. Tea time, boys. Då hämtar jag också en tidricka. Det tog mycket. Okej, då ska vi se. Jag hoppas att du har att det slår högt på den här tärningen nu. På den här attackera. Ah! Inte. Why is it a gnome? You always know it's a gnome. You zombies are all racist. Ja, det är det i alla fall. Och sen är det sista attacken på Gorm. AC10, det är ingen risk. Nej. Så. Du är färdig, va? Ja. Då är det Gorm. Ja! Jag viftar igen på den där 8 när han står där framme i uppkäft. Gör du? Kolla! Oj, träff! Alltså, jag tror, egentligen så vet fan om det ens orkar hålla det här svärdet. Men det, du, på ren viljestyrka så gör du det i alla fall. Då är frågan. Nu har jag en D6 minus 3, eller? Ja. Du gör alltid minst 1 skada i alla fall.
Va? Kan inte göra mig inget. Då är det en T6. Ja. Det är ju fantastiskt. Jag kan få två. Ja, det är alltid något. Carola. Ja, en poäng alltså. Ja. Jag nöter på honom. Snart har jag dig. Ja. Okej, då offrar jag mina potions då. Fyra. Se. Sen... ja, jag försöker väl smälla till zombie 6 igen. Jag träffar den. Jag vet vad, jag ska 3 skada. Där ja, Harald. I did something. Jag ser inte hans nummer, men jag tar honom i alla fall. Harald, hurry up please. 10 pinnar på han där. Den. Så. Då ska vi se. Vi tar Harald fighten här. Vi har 3 stycken attacker. Första. Ah! Dog inte den som Harald slog på nu? Som han slog på nu? Ja. Ja. Ändå, jag tänkte på en kliv. Nej, han hade faktiskt snart en pinna kvar. Jag slår om en vanlig T20. Får vi se hur det går. Nej, men han missar sin nästa action i alla fall. Markera det på något bra sätt. Sätta en grön plutt. Det blir jättebra. Så. Nästa då. Missa. Åh, missa. Sen har vi en på Andros. 15 missa, va? Det missar jag. Sen slår vi en div. Jag får se högt. Nu är det på dem istället. AC18. På vem? Det träffar jag, ja. På Gorm. Nej, för fan. Inte? Nej. Jag har skölden uppe nu, så då har jag 20. Så då... Har du? Oh. Fusk! Jag står bara där bakom skölden. Bara... Det är inte 17 heller. Nej. Okej. Ny runda. Gorm. Jag fortsätter med min lietaktik. Jag kan lyfta svärdet, men jag för mig den framför fötterna på honom. Så ja. Dio bastard, säger jag. Nej. Nej, det gick inte. Fattade i en spricka i golvet där. Ja. Gick inte. Tjock. Andros. 4 poäng till. Ja. Sakta framåt. Donk, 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 donk. Harald. Acubert. Oj. Splatt. Härligt. Och sen en till då. Ja. 11, det räcker ju faktiskt. Det räcker absolut. 7 då. Skåra. 7 skåra. Ah! Varsågod och gör en ny kliv. Nej. Nej. Too bad. Syn jag inte ser det bakom min sköld där nere, för det hade blivit imponerad. Nej, du syns knappt bakom det. Nej. Vad hör att det låter slafsdunk? Ja, visst. Jag kan läsa soldomar då. Han går in. Oj, så ska jag göra. Jag ska ta honom i den där. Jag ska flytta honom lite där. Sen ska jag upp med honom där. Så jag kör 3 snabba här. Höj. Hej. Hå. Nej. Och så kör vi en på Andros. Hej. Nej. Och sen så har vi det 4 i mitten. Och på Andros igen. Nej! 19. Är det träff? Ja, det är träff. Aha! 3 poäng. Ja. Tur du tog den där potionen. Ja, jättetur. Och sen så har vi en på Gorm. Nej. Ingen risk. Okej. Det är fast för zombie tur att det kommer så på mig. Sådär, ny runda. Gorm. Lie taktiken då. Ja. Nej, du svep. Andros.
Så jag slår min, ta min andra potion. Ja. Är det två? Gör det. Oh, får fantastiska 3 poäng tillbaka. Hej. Jag pushade för dåliga dessutom. Och då får jag slå till igen med staven. Nej. Nej. Utspädda potions. Du slår dessutom en, slår en D20. Ja, ah, just det. Yay. Ja, nej. Jag är hemskt ledsen, men du förlorar din nästa action nästa runda. Oh no, min fantastiska värdefulla action. Du kan göra så mycket nytta. Harald! Är det på första rakt framför dig, eller? Ja, det var han som var skadad innan, va? Eller? Det är ingen av dem som är skadad innan. Nej, ja, men han då, tar vi han rakt framför mig då. Vad du står. Elva skott. Ja. Let's try this. Jag tar Haralds attack i första nere. Det är ingen risk. En på andra oss. Det var lugnt. Högt och lågt. Det var högt den här gången, så den här attacken går. Det är bra. Jag ger mig. Ja, du kan. Jag har gömt mig bakom skölden. Ja. Syns. Ja, så att, nej. Lugna puckor. Det händer ingenting. Hurra! Gorm! Ja, vad ska jag göra? Jag fortsätter med min li-taktik med fötterna. Nej! Och Andros, du slog... Ja, jag försöker tassla ur min stav ur min kåpa. Så. Ja, precis. Jag bara, nej! Du visade underbyxorna där en sekund. Jag föll i trans. Harald! The only useful one. Oj, oj, oj! En liten fråga bara så här. Vi står inte långt ifrån de andra som sitter där inne och inlåsta. De har inte undrat vad som hände. Jo, det undrar de säkert. Men precis. Han hörde inte när Gorm ropade hjälp, hjälp. Jo, det kanske de gjorde. Ska de få betala för? Ja. En kliv, tack. Ja. Bäst vad han håller på och gläfsar det. Tio till. Ja. Den och upp där, ja. Ja. Sådär. Krymper antalet här. Bra. Då är det 2 attacker på herr Harald. Det är inte en chans i helsike. En attack på Anders börjar vi med. Och men vad fan! Yes. Varför står du mot mig just? Ja, men jag började här bara. 3 poäng. lågt Anders, högt Gorm. AC 15 i alla fall. Ja. Ja. Och sen en sista attack mot Gorm. Och det var ingen risk där. Jag slår på mig minstan. Det är... Alla andra är under 10 liksom. Det är... Gorm! Anders, han ligger lite risigt till, så jag offrar min attack. Jaha. Jag kastar min potion som jag har till honom. Okej. Ja, det låter jag göra bara rakt upp och ner. Så det är lugnt. Thank you. Det är en minor, en 10-8 plus 1, precis som vanligt. Mm. Ja. Take this! Ja. Och sen gömmer jag bakom skölden igen. Ja, du deffar helt enkelt den här. Ja, precis. Ja. Andros! Finns det något... Jag tar den här nya potionen också. Take the potion. Fantastiskt. 5, det går bättre. Bling! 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 Yay, I have full hit points. Finns det någon full defense action eller så? Egentligen inte. Nej. Så då viftar jag lite till då. Ja. Till det bara. 2 poäng till. Du nöter ju ner i alla fall. Ja. Det är sakta så. Så. Ja då. Harald! Hoppla. Statt. Kliv. Jajamän, kliv. Håll. 11 till då. 11 till på den andra, den är. Okej. Okay. Så.
Den här ska vi... Ja, så med. Sådär. F1. En stackare kvar här och kan försöka göra någonting mot dig, Harald. Alltså, AC17, det är inte en träff. Andros, eller ska jag börja med gå om den här? Jag börjar med gå om den här. Ja, gör det. Får vi se. Ja. Varför det är så skitlåg? Och sen så gick det gå om. Ja, lågt det blev Andros i alla fall. Nej. Åh, nej. Nej, det var fel tärning. Du kan slå den tärning. Nej, fan! Vad fan är det här? Jag slår en T20 till för att se vad som händer. Ja, det är ingen fara. Däremot är det en... Jag är ledsen. Men det är en maxskada. Så att det är 7 poäng. Vad bra att du fick potionen i alla fall. Ja, det var bra. En stund. Och spara alla bra träffade till mig, just. Och zombie 3, jag bara älskar så på mig också. Så, ny runda, gå om. Ja, vad ska jag göra? Jag gör en vild chansning här. Jag går dit. Okej. Jag kommer få 2 attack och opportunity på mig, va? Ja, det får du, men det är... Ja. Du får 8 och 3, va? Japp. Det gick bra. Ja. Jag försöker då, zombie 6, försöker jag då hugga. Ja! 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 Kan du slå natural 20? Ja, full man vet skada. Aldrig. Jag hugger på honom där helt enkelt. Ja. Och då är det en D20 minus 4. Kom igen nu då, för helvete! Nej! Gick inte så bra. Andros. Jag kan det. Jag slår på dem i pilen. Jag har 3 skador till. Ja, var det bra. 3 skador till honom. Ja. Nu hytter ni honom, Harald. Nu ser ju jag vad som pågår där uppe, för att det står inga zombies i vägen längre. Nej, precis. Och säger jag, så jag säger 1, 2, 3. Och så slår jag det. Jag slår dessutom en attack of tune till natural 20 på dig. Jag gick ju här. Okej då. Ja. Ja, det är helt rätt. Glöm den. Diagonalen. Jag är glad nu, för nu slår jag bort den. Det är bra. 10 poäng på. Ja, han är borta. Bra. Kliv. 11 poäng på den. 11 poäng på den. 3. Ja. Dock är han inte död. Utmärkt. Okej. Zombisarnas tur. Usch, tänker han där. Han går ner där. Här kommer ett stort, otäckt, farligt. Ja, det blir bra det. Så 3 attacker på Harald. Annars hade jag räknat ut att jag skulle få den ena, men det, ja. Så, ny runda. Gorm, han, ja, han försöker skava lite på han där då. Ja, absolut. Jag gör en svepning längs golvet. Träff! Jag träff! Och då gör jag en T-check 6 minus 4. Och jag gör 1 poäng. Jag slår lite på hälen. Andros! Jag får väl slå på den då. Whack! Oh, natural 20! Ohoho! Jag ska slå. Bara en... D20. Okay. Men det är max skada i alla fall. Vad gör du, Max?
T6. T6, så 6 poäng. Congratulations! Yay! You killed him! Ah! Bra! Det var tack vare mitt poäng. Oh. Oh, no, Miss Rage! Bra, vi har allt. Leroy Jenkins. Min 11 poäng hade inte gjort med det. 10. Oj, det blir jättebra. Vad skrev jag där? Men det är ju samma program. Så ska det vara. Så. Två attacker på Harald här. Inte en chans. Varsågod. Gorm. I'm brave. Jag hasar mig dit. Och, se, och slå över svärdet längs golvet. Ja. Och sen vad heter det, och skäller samtidigt på Harald. Ja. För att han lockade fram alla de här otäckningarna. Ja. Det var därför jag missade nu också naturligtvis. Fick jag också skulden för. Harald, du hör något pipande vid sidan om dig. Du tittar ner och du ser att det är en sköld som pratar med dig. Ja. Sköld som låter arg och luktar bränt skinn. Ja, precis. Andros. I'm just gonna take a nap over here. Ja, du lutar dig mot pelaren och känner att det här var en väldigt jobbig dag. Harald. Ja, 8 ner. Jag plockar upp min crossbow. Varsågod och kliv. Ja, faktiskt. 12 poäng på nummer 4. Ja, han hade dessutom bara 3 kvar. Så att... Får han kliv på gården? Ja, tack för den. Nej, gjorde jag det. Det var inte meningen. Jag svingar över huvudet på honom. Aj! Om det täckt med zombie-rens. Mm. Förhoppningsvis hamnar det på skölden. Spelar igen. Sådär. Ja. Yay. Yay. Nej. Nej. Mitt as. Ja, nu är alla zombies ute i alla fall. Ja. Nej, vi bryter här för ikväll i alla fall. För att, ja. Jag har redan brutit med någonting. Stor hög med zombies ligger här. Men vi vallar ut de andra ut ur borgen helt enkelt. Out. Tror jag vi gör, va? Samma väg som vi går in. Vi har inte kollat allt än. Nej, men då får vi gå tillbaka och göra sen. Jävla Harald. Jag är trött. Vad bär han mig, säger jag. Jag kan väl. Om jag får guld. Guld? Stryken. Jag kan inte längre känna mina armar. Det är antagligen för det bästa. Andros går runt i det här smutsiga rummet och yrar. Jag tar han i armen. Den blinde leder den halter, höll jag på att säga. Master Berta, vad gör du här? Jag går in hit och säger, nu får ni gå härifrån, ni rör oss. Ja, just det. Men vi kan ju ta med dem ut ur borgen och sen ska vi ju slå läger där kanske där de andra har slått läger, jag vet inte riktigt. Ja. De borde ju ha haft mat och grejer där, så där kan vi väl ligga en vecka och vila upp oss. En vecka? Ja. Jag behöver 6 dagar, du. Finns det healing? Eller? Va? Healing finns väl? Eller? Jo. Men vem av oss har det? Det finns kanske någon i hållet. Is there a cleric in the house? Jo, det finns det ju naturligtvis. Ja. Ja. Det var... Vad sa Ganal ikväll? Ja. Det blir ju spännande. Lite längre än jag hade tänkt mig. Men tack så mycket, Basse, för att du förlängde kvällen. För... Och nästan hade hjälpt mig. Ja, precis. Jag har XP. Ni vill ha XP också? Ja. Det var det fräckaste. Det kan vi försöka avsluta med.
10-11 zombies och en ogre. At least I one shot at the ogre. Ja, det är sant. Ja, jag träffar också. Jätteduktig mot låglevlade levande varelser. Inte så bra mot odöda. Nej. Det är lugnt när du får fireball. Det är lugnt. Ja, jag får se. Jag får nästa level. Kanske ja. Levla nu. Och sen så hade vi såna där inga. Klämklumparna med asen. Jag trodde det var zombiesen som var as. Ja, de är. De luktar så. Ni får totalt 900 XP var. Sweet! Nej! Level. Ah, vänta. Förlåt. Mitt fel. Lite till. Ni ska få lite till. Håll i hatten. Ni får 1100 XP var. Oj! Ni fick även XP för att ni räddade de här tre stycken. Ja, det tycker vi. Tyckte vi om. Då levlar jag om. Härligt. Nästa level är, då ska vi se, 3000 då. Eller 6000 nästa, eller? Ja, då blir det va? Ja. Oh, 6000 poäng nästa gång. Oj, 60000. Nej, 6 räcker. Nu ska vi se, då får jag en hit dice. Nej. Då fick jag med. Vad fick jag då? En T4 plus 2, va? Ja, vi kan gå tillbaka och titta på. Nu ska vi se, jag får en D3 plus 1. Jag kan gå här. Plus level? Nej. Nej. Plus strength bonus. Ja, det har jag ju ingen. Jag har ju minus nu. Ja, men skit i det. Jag vad du skulle ha. Hej, jag får 3 points. Ja, en D4 plus 2 blir det då. Just det. Just det. Då rollar jag min 4 i alla fall. Inte så tokigt. Då har jag hiskeliga 14 hit points. Det är inte dåligt. Och då får jag, nu ska vi se, jag får ett i extra i substitutes, va? Ja. För det är class skill, men jag får ingenting i de andra. Nej. Och jag får en bab! Jag får ett i bab! Mm. Kom också ihåg att det här är en tredje level. Det betyder att du får höja en stat med S. För du är uppe i level 3 nu, va? Ja. Mm. Då får du höja en stat med 1. 23. Nu har jag 23 magic points. Undrar vad jag ska höja då? Jag kör väl på dex. Ska vi se min class skill. Och har du dex nu då? 20. Ja. Ja, nu fick jag 21. 21, ja. Är det fortfarande plus 5. Ja, precis. Så nästa gång, level 6 där. Okej. Okay. Ja. Det var det. Ja. Jag tackar så mycket för ikväll. Får ni ha det så bra. Jag tackar så hemskt mycket själv. Det var mycket trevligt. Tack mycket. Då syns vi. På det får vi göra. Måndag. Ja. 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 Ha det bra. Hej då. Det är detsamma. Hej. Hej med er.